Och nu ska vi kolla hur mycket jag har byggt på en bro. Ni kanske inte vet om jag har byggt på en bro. Sara byggde. Jag och Sara. Jag nu byggde så här en bro med två olika träd. Sara, den är helt klar så vi kommer fortsätta sen. Så kanske nästa avsnitt så kommer vi fortsätta att bygga på bro. Kommentera vad om jag ska bygga något till till ni. Så tillbaka till videon. Och så där här i grottan har jag såhär bytt typ ett stort stenrum. Och jag vet inte såhär vad jag ska göra. Sen har jag såhär huggit ner lite för att försöka såhär hitta bättre saker. Såhär diamanter, lite guld, järn. Fast järn är faktiskt hittat så det är nice. Och en sak. Kommer Tera gärna något såhär, ja, om ni vill jag ser den där grottan. Så se där, så har du två, några får. Jag kanske inte visar allt men jag bara säger. Jag har några kycklingar, en häst och så har jag en plantage. Och så har jag, ja, jag kanske såg i början, jag hade ett litet hus. Jag har flyttat upp det så här typ på en topp som vi ser snart så här, och sen så här vi bro. Och jag hoppas ni gillar mina Minecraft videos och kommentera gärna om ni ska göra mer eller vad ni vill göra i Minecraft, vad som helst. Alltså sen ska jag titta om ni super glad om ni skulle prenumerera och på en tidsklockan och lämna en liten plan. Först ja, jag älskar er tittare och ni som verkligen subscriba, så bara skriv i kommentarerna vad det heter, så gå in på er kanal, prenumererar och på en tidsklockan och likea er videos. Ja, jag kan göra vad som helst. Bara prenumerera. Ciao, jag ska. Jag ska försöka hitta en gruva och gå ner i det. Och hitta lite grus. Ja, så. Ripp. Kommentera det här om ni verkligen tycker att kung är uturen. Kommentera om jag verkligen är det. Om ni ska göra det här så måste vi tyvärr avsluta den här videon. Och glöm inte att trycka på like om du tyckte om det och prenumerera gärna.